ett axplock utav vapen du kommer kunna provskjuta fredag, lördag, jakta Gamefair 6-7 maj. Vi har en av våra nyheter, berätta BRX-sättan. Vi har även våra storsäljare, Jakt Edition, Tikka T3X, Saco S20, Browning Maral, Sauer 100, Browning X-Bolt, Blaser R8 Ultimate Silencer och även en av årets senaste nyheter, Jakeli J1 rakrepet. Och självklart får du jättegärna komma hit och provskjuta mängder av våra olika hagelvapen också.